Jill Johnson har haft stor anledning att fira på sistone. I år har hon fyllt 50 och firat jubileet med konsertshowen Simply the Best i både Stockholm och Göteborg. Föreställningen har tagit fasta på det faktum att stjärnan i år fyllt jämnt. Absolut, det bottnar mycket i det. Att det kändes roligt att göra det i år. Det blir som en liten mittavstämning, även om 50 säkert är över mitten, så känns det faktiskt som en stor ynnest att man har fyllt 50 och fortfarande känner att man får hålla på med det man älskar. Detta efter 30 år, eller 36 år nästan, om jag ska vara sån. Men det är en häftig ålder, faktiskt, säger Jill Johnson till Nöjeslivet. Genom åren har svenska folket fått se Jill Johnson göra succé i en lång rad tv-program. Redan 1998 vann hon Melodifestivalen med Kärleken är, och hon har dessutom förtjänstfullt programlett Mellon. Just låten, Kärleken är, blev ljuvligt tolkad av artistkollegan Magnus Carlsson när Jill först gjorde entré i TV4s Så mycket bättre, 2016. Jill Johnson fanns också med i Supersäsongen, 2019. Detta då jubileumsversionen med tidigare deltagare kom tillbaka under programtiteln, Så mycket bättre, andra sommaren. Att populära artister återkommer till programmet har sedan blivit regel för TV4s musikprogram. Och Johnson öppnar nu för att komma tillbaka till Gotland i framtiden. Ja, men det är ju så himla roligt. Jag älskar ju alla program som handlar om musik. Där man får prata om varför man skrivit låtar och framförallt tolka varandra. Därför att jag tycker att möten med andra artister är det jag lever för. Så absolut, säger Jill Johnson till Nöjeslivet. Samtidigt tror Johnson själv att hon inte står högst upp på produktionsbolagets önskelista, eftersom det bara gått 4 år sedan hon senast medverkande. Jag var ju med på 10-årsjubileumet när de sjösatte det här nya konceptet. Så att jag tror att jag kanske inte är intressant för det produktionsbolaget än på några år. Men jag är absolut intresserad av att komma tillbaka, säger hon.